Hej, idag ska vi köra en storytime. Vad ska vi göra för storytime? Om våra läskigaste storytime. Okej, du börjar, okej? Vilken vill du berätta? Jag tror att jag berättade på gården när det var helt kolsvart. Ja, nej, så kommer det. Jag och den här mannen, vi var ute på gården. Så vi såg ett svart fönster och vi skulle gå och kolla på det. Och sen kom... Ja, så gick vi dit. Och inne, jag kan berätta sen. Och inne i huset så stack ett spöke upp huvudet. Alltså det var... Det var när vi kollade i fönstret så såg vi någonting. Jag hade sagt starkt inte, det var sjukt läskigt. Ja. Nu är de klara, jag skojar. Nu kör vi fort. Och sen när vi gick tillbaka och sparkcykeln så kommer gumman och bara, vad gör ni där? Varför tittar ni in med tur för? Vi bara, men va? Va? Jag tror det är ingen bodde där för att det var inga saker. Sen den här kvinnan går in i och sen så när hon går tillbaka, då går hon till köket och stänger ner och sen drar hon upp och sen är hon borta. Ja. Och sen hon drog upp en gång och så står det där. Och sen drog hon det bort den här du vet när man, vad heter den? De som man är skit i det. Så nu är det ditt. Det var när jag var hemma hos mina kusiner. Typ på natten vaknade jag. Det var en någonting utanför fönstret. Ja. Det var typ en vit gumma eller något. Så, det var bara jag vaknade. Sen jag väckte Mio bredvid mig, min kusin. Och han bara, vad gör jag? Sluta väck mig. Sen började han gråta för att jag väckte honom. Men inte så, han fick en tår för att han ville bara somna. Så då gick jag och han ut och tittade mitt i natten. Alltså, det var fett lätt. Och där förstår det. Vissa var. Skriv kommentarerna. Jag räknar till 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Så, och nu ska jag se vad som står där. Hoppas ni inte rätt. Inte en klam, va? Nej. En vit dam. Nej, en dam som hade vita ögon. Vita ögon? Jag stod först också. Det var fett creepy. Jag tror att det var allt för denna gången. Nej, nu, jag kan berätta en till. Det var jag när... När jag skulle precis hem, då skulle ju Noel hem till sin pappa. Han skulle hämta badbyxorna. Då skulle vi vänta vid hans port och sen skulle vi gå till min. Ja, så vi gick där. Då kollade vi in i fönstret. Du vet den där damen som bor i eran port? Ja. Ja, hon längst ner. Vi såg henne i fönstret. Ja, då stack vi för vi var så rädda. Och sen när vi går in i Max port, följde inte med. Det var Noel. Ja, just det, Noel då. Ja, men du visste. Ni berättade för mig. Ja, ja då går hon förbi fönstret och bara... Så nu var det allt för länge. Jag har inget mer att berätta. Jag ska bara kolla hur mycket det har gått. Bara 4 minuter.
Så vi kan inte avsluta här. Alla gör, men... Ja, men... Vi kan visa runt lite fram. Ja, ja då måste vi ta... Nya rum. Där. Sen här är en säng. Och där är Max. Och här är... Oj, här är kepsar. Och där brukar vi spela. Där spelar vi. Så. Skriv i kommentarerna. Den här kanalen ska heta Vi testar massa saker. Visst. Och har ni 17? Här. Men vi sätter om FIFA 17 så. Ja. Så jag tror att det var allt för denna gången. Nej, nej, nej. Okej, nu ska jag bara. Okej. Jag ska avsluta på det här videon. Så vi ses i nästa video. Hejdå! Vänta, vi dabbar. Hejdå!